Vi försöker motivera de boende genom att hitta den inre motorn. Det handlar ju om att individanpassa förhållningssättet utifrån vem man jobbar med. När man går in till en boende till exempel så kanske man behöver prata om katter och djur för att få personen att bli motiverad till att börja städa. Och sen går man in till en annan boende och då kanske man behöver ha med sig en högtalare med Spotify för att få igång städningen. Det är ju 10 matlådor så jag... Jag känner att jag har gjort ett bra jobb när jag ser att de boende utvecklas. Till exempel så har alla boende börjat träna och äta nyttigare. Det gör mig glad och jag får jättemycket energi.